God morgon internet! Och eftersom det inte alls är morgon för mig just nu, utan det är sen eftermiddag och kväll, så tänkte jag att En sak idag skulle kunna få lov att handla lite grann om tidlöshet och, och hur internet hjälper oss att spränga tid och rum. För att jag är ju egentligen i luften på väg till Hongkong nu när ni tittar på detta. Och Då tänkte jag så här, det finns så många aspekter av det här med att spränga tid och rum och en av dem handlar om, om släktforskning och att, att titta på våra gener, eh, DNA-analyser helt enkelt. Och jag har ju varit intresserad av det här länge. Jag var en av de tidigaste kunderna till 23andMe, en av de här tjänsterna där man spottar ett plaströr och så skickade man in det och så fick man tillbaka besked om massor med saker som de tyckte att man kunde se utifrån ens DNA. En av de tidiga aspekterna av detta handlar väldigt mycket om hälsa. Alltså man, man kunde konstatera eh, en del så här, eh, fysiska drag hos en. Att man har eh, torrt eller blött öronvax, eh, vilken ögonfärg man har och så vidare. Men också rent, rent hälsomässigt. Alltså så här reagerar du på, på vissa mediciner eller så här, så här mycket är din, din ökade risk att få hjärt och baserat på ditt DNA. Det där var ju svårt för folk att hantera. Jag, jag rekommenderar, efter att ner på det där, jag rekommenderar alla att gå till, till Jardenberg.se och söka på 23 and me, alltså siffrorna 2, 3 and me som ett ord. Och läsa bland annat hur min dåvarande granne som är genetiker, hur, hur han beskrev det här problemområdet, men också möjligheterna med det. I alla fall en annan aspekt av detta då, det är att du kan utforska ditt, utforska ditt ursprung. Det finns bland annat en, en berömd reklamfilm på det temat som jag lägger en länk till här så att du kan kika på det. Om det här med hur vilken, vilken fredligare värld vi förmodligen skulle ha om vi inser att vi alla har ett, ett gemensamt ursprung och att vi är mer blandade än vad vi tror. Och så där. Kul detalj där min kära hustru var övertygad om att hon kom ifrån, från Latinamerika. Hon kände sig lite kubansk, förmodligen så lite dansant. Och så visade det sig att hon i själva verket har sitt ursprung ifrån från Polen, ifrån de polska resande. Och det är ju lite, lite udda onekligen. Och lite roligt. En annan aspekt av det här är att du kan följa dina släktträd uppåt i linjerna. Um, och då kan man hitta det de kallar för DNA-släktingar. Jag har till exempel ett fantastiskt mail jag fick ifrån Annika, där det visar sig att vi då har liksom följt varandra i sociala medier. Hon har varit på konferenser och sett mig prata. Och sen visade det sig att vi är fourth cousins, vad det nu blir då, pysslingar kanske va? Eller bryllingar, jag vet inte. Det där är svårt att hålla reda på. I alla fall, um, en aspekt till av detta då är att man via tjänster som Ancestry eller MyHeritage kan få upp ögonen för släktforskning. Och det var det som hände mig för ett par helger sedan. Jag importerade min DNA-profil och fick kanske inte så där jättemycket hjälp ifrån det. Men vad som sen hände var att jag började utforska de här möjligheterna att via digitala dokument idag, via smarta lösningar med artificiell intelligens och, och, och hur den försöker tolka de här gamla kyrkoböckerna och så vidare. Faktiskt inom loppet av ungefär två, två och en halv timme lyckades ta mig tillbaka till mitten av 1500-talet i min, i min släktresa. Jag hittade gamla smedor och gamla eh, kriminella. och ja, Det var ett otroligt spännande resa. Och det här är ett, ett litet vardagsexempel egentligen på hur jag vill rekommendera oss alla egentligen att, att utnyttja internets möjligheter till den här sortens tankeväckande resor. För att utifrån detta så, så föds ju naturligtvis också tanken på vad som kommer att hända nedströms. Alltså nu fortsätter vi ju fylla på med information här och vi skannar gamla kyrkoböcker och vi hämtar in statistik ifrån, alltså du vet det är en sån massiv rörelse idag att, att hämta in de här dokumenten. Men tänk också på det som händer bortåt i tiden här. Hur vi bygger ihop de här släktkedjorna och hur vi verkligen kan, kan använda internet för att, som sagt, spränga tid och rum och binda ihop alla människor. Så att det handlar inte bara om sociala medier som ett element för att ”connecting people”, utan det handlar faktiskt också om att använda alla internets mekanismer för att se det här hända. Jag hoppas du blir lite inspirerad, jag hoppas att du hittar tillbaka till 1500-talet. Och jag kommer att fortsätta min, mitt grävande här, det blir ett av, ett av projekten mellan jul och nyår. Eh, sjukt kul i alla fall och så många spännande aspekter. Eh, det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg. Har vi tur så kommer det en ny imorgon, eller så är jag så helt off banan här nu med, med tidszoner och allting när jag sitter i Hongkong så att det kanske inte händer någonting från på måndag. Men normalt sett är löftet, En sak idag, varje morgon runt klockan sju. Hoppas vi ses.